una sardina, no, fello! Va! Ref, ref my crossbow. Yes. Heavy bleeding, man. Nice. Non è bello. Ah, è underbro. Era special ammo. Vai a f***a, Rian. Hey, nothing yet, Rian. Sono stato prima blöde. Alltså, va f***a, ne som sker. En la bruta, jag öppnar crowning king. Okej, sprang vi dig. Ja, bara på håll. Träffa. Allt för långt med hagel. Träffa igen. Nej, jag har satt kniven nu. Ja! Bra! Fitto! Oj. Oj då. Hoppsan, hejsan. Får du flash din detta? Det flash dig för fan. Saju he. Saju he. Saju he! En ut till höger och ut på. Ut till höger en. Men vad? Alltså det här spelet! Jag nej. På gator. Få in. Nedrofon. Vad? Här kom du? Här kom det? Oh my god! Vad? Du var ju där! Nej, vad fan! Vad? Vad händer? Vad? Hur fick oss på? Vann komma? Nej, vet du, dual wheeling. Fy satan, jag hatar det. Man ska inte använda sån där kacka. Fy satan, vad roko här. Oj, satan är stor. Får vi misstag här. Spelar. Wow, man fick en kill. En kill. En kill. En liten billig snopp. Så team 2 tog bounty. Eller rest, han är rest så springer vi. Va? Nä. Vem alltså, vad fan, vem har du dödat det? Har vi riktigt tidigt att ta jag? Hunterboner. Var det han som brann då? Kanske. Satan! Vitte blev skrämd. Oj, satan, jag menar kack ner mig till dig fast jag... Oj, vitte, den där var nog kack ner på riktigt. Satan! Oh my god! Kelle. Ska jag ta inte förväg och dö nu, ta? Jaha, du ser helt oss. Ja, jag vet inte. Oj, nå nu, ja! Oj, vitte. Alltså... det här spelet. Var det bara trött att springa fram och tillbaka? Aj, oho. Jag kan inte komma på det. Stann still och så att han kommer. Jag kan komma. Kommer att dö. Vad är det sker? Vad kommer han byt? Alltså, det funkar nog inte riktigt bra det här spelet. Alltså, han lägger nog sönder det här spelet nu. Jag klarar inte av att det sker så mycket till det så man kunde inte göra någonting. Vilket? Fan vad jag får. Jag tror att... Nice. Jag är rädd. Ja. Bokten, satan. Oj, vad man rökt upp och ner. What the fuck is... Man bara... Jag bara, whoop! Vitte, nu dör jag nu. Jag går till bara en. Alltså, vann en han! Jag tog en. Nå, jag är nog vitt och headshot i alla. Kan vara en kvar, jag är inte säker om vi trädar, men... Fitti trädar om vi inte trädar. Alltså, satan! Är det någon hardiskvar här? Heal det bara innan. Skjuta det. Nooo.
Ei näin nuti liu. Ei trigger, ei trigger saa. Sitten mä fast för. Att vad s**t som sker här! Slag spell! Bullshit! Kuin nästan hela hälttu för att det lägga till. Loot hade pistolen och ta upp det du har. Skål, skål. Va? Pipa försvann! Jag ser det, jag har en bil här! What the fuck? Jag ser att du laddar så vitt och vad fin! Jag laddar dit vapen! Va? Vad är det som sker? Du har botten på, jag har den bästa vapen här. På senaste tid för mig det här. Har haggelbussen till det nu, hej. Vittu, det var ju en jävla haggelbusse. Va i helvete? Skjut genom en, va? Skjut genom hela stugor. En av det, ja. Skit, skjuta förr. Det fanns många hål. Det tar ju 30 år det här. Va i helvete?